Hej! Idag kommer jag att dela med mig av kunskap som ger en medvetenhet om var du befinner dig i livet just nu. Men du kommer även att få chansen att lära känna dig själv på djupet. Det här kommer i sin tur att ge dig nycklar till ditt sanna potential och hur du hittar just din väg till dina mål och drömmar. Okej, då kör vi! Jag tänkte börja med att visa dig en bra grund att utgå ifrån. Jag kommer nu att dela med mig av en jättebra modell och ett jättebra verktyg där du kommer att få inblick i olika nivåer av dig själv. Det här kommer att bli din utgångspunkt när vi jobbar med vår självkännedom. Så låt oss börja. Den här mallen, eller snarare modellen, kallas de 6 logiska nivåerna och härstammar från NLP:s läror. NLP, som står för neurolingvistisk programmering, är ett begrepp som handlar om personlig utveckling. NLP beskriver lagarna för hur våra tankar och känslor hör samman, men framförallt hur vi kan ändra dem. Det kallas ibland för sinnets språk. Vi börjar med den 6:e nivån, som är längst ner i modellen. Den 6:e nivån handlar om miljö och omgivning. Och miljö och omgivning berättar för oss var vi befinner oss och vilken sorts omgivning vi har runt omkring oss. Vi kan skilja på den yttre och den inre miljön. Den yttre kan till exempel vara huset där vi bor, luften vi andas, maten vi äter, människor och nära relationer som vi har runt om oss. Men även den sociala miljön, såsom arbete, skola, dagis och fritidsintressen. Ensamhet, isolering och dåliga relationer är ofta riskfaktorer när det gäller vår hälsa. Den inre miljön handlar om vårt själsliga välbefinnande och den kan vara en bra måttstock på hur min miljö och omgivning resonerar bra eller dåligt med mina innersta mål och drömmar. Den 5:e nivån handlar om beteende. Vårt beteende är utformat för att uppnå ett syfte och handlar om det vi gör eller det vi inte gör. När det gäller hälsan har vi 2 olika typer av beteenden. Och det är att undvika sådana vanor som är ohälsosamma och att odla sådana vanor som är hälsosamma. På den 4:e nivån finner vi förmåga och kapacitet. En förmåga är upprepade konsekventa handlingar och vanor. Det här innefattar hur vi tänker, alltså tankestrategier, och våra fysiska färdigheter. Exempel på dessa kan vara att träna på gym. När jag går regelbundet och tränar så blir jag starkare. Jag behöver då en tankestrategi som gynnar att jag tar mig till gymmet, vilket ger mig den fysiska färdigheten av styrka i slutändan. Ett annat exempel kan vara en rökare som vill sluta röka, men tankestrategierna är väl etablerade på vanan att röka, så personen fortsätter att röka. Vanor hejdas inte med viljestyrka, utan vanligtvis genom att man identifierar målet bakom vanan och arbetar mot detta mål på ett för dig bättre sätt. Den 3:e nivån handlar om värderingar, tro och övertygelser. Vad är det som är viktigt i ditt liv? Det som vi strävar efter, som till exempel lycka, kärlek, trygghet, hälsa, respekt med mera. Det är personlighetens kärna. Det är utifrån dina värderingar som du tar dina beslut.
Den andra delen av tredje nivån handlar om tro och övertygelse. Om du tror något så är det sant för dig just då. Men det är inte ett faktum. Våra troföreställningar har stort inflytande på vårt beteende. Troföreställningar är våra vägledande principer som vi använder för att få en bild av världen. Och det kan vara både stödjande eller begränsande för oss. Det här är den största förändringsnivån. I den andra nivån går vi in i identitet. Här ställs frågor som: vem är jag? Vilken sorts människa är jag? Hur ser jag på mig själv? Det handlar om din självbild som är en sammanfattning av vem du tycker att du är. Din syn på dig själv och hur du tror att du uppfattas av andra. På den första och översta nivån har vi till sist men inte minst andlighet. Det är på denna nivå som vi funderar över varför vi är här. Här handlar det om vad vi har för syfte. För vad? Vad är jag del av? När du börjar ifrågasätta ditt eget syfte, uppdrag eller mening i livet så binder denna nivå dig samman med något större än dig själv. Den andliga nivån styr alla andra nivåer. Det vill säga, om en förändring sker på andlig nivå sker också förändringar på de andra nivåerna. Som till exempel vid frälsning. Då har vi gått igenom alla 6 logiska nivåer. Så nu är det din tur att gå igenom modellen och se hur det ser ut i ditt liv. Om du vill så kan du pausa videon och hämta papper och penna. Jag kommer nu att ställa frågor till dig som hör till respektive nivå. Så skriv gärna ner dina svar på pappret. Vi börjar med den 6:e nivån. Som handlar om miljö och omgivning. Hur ser din miljö och omgivning ut? Bor du i hus, lägenhet? Bor du i stan kanske, eller på landet? Vilka människor har du omkring dig? Vad arbetar du med? Eller går du kanske i skolan? Vilka människor har du omkring dig i skolan och på arbetet? Och så vidare. Den 5:e nivån handlar om beteende. Hur beter du dig i olika situationer? Som till exempel med familjen, vänner, på arbetet. Vad är det du gör och inte gör? Varför gör du det? Vilket syfte gör du det för? 4:e nivån. Kapacitet och förmåga. Vad har du för vanor och upprepade konsekventa handlingar? Vad använder du för tankestrategier för att uppnå dina mål? Vilka fysiska färdigheter har du? Tredje nivå. Värderingar, tro och övertygelser. Vad är det som är viktigt i ditt liv? Vad strävar du efter? Vad tror du på? Och vad är sant för dig? Nivå 2. Identitet. Vem är du?
Vilken sorts människa är du? Hur ser du på dig själv? Vi går upp till den sista nivån, nivå 1, som är andlighet eller syfte. Här kan du ställa dig frågan, varför är du här? Vad har du för syfte? Vad är det som får dig att blomma och må bra helt enkelt? What if the world had more of your smile? What if the wind could spread your love? What if your sweetness could reach everyone? There'd be no wars. Maybe the birds will sing about your heart. Maybe the trees will whisper the word. Maybe the sun will spread your joy to the ones who lost their hope. Så, nu har du fått en grund att börja med. Och med den här modellen så kan vi åstadkomma verklig och hållbar förändring i våra liv. Och i nästa video kommer jag berätta hur. Ha en fantastisk dag. Hej då! Maybe there is a star